Nej! Jävla bilar! Släpp mig! Fast det där är inte okej. Jag är tillbaka. Sveriges mest behagligaste röst. Som ni hatar att älska. Vi har skapat många minnen tillsammans. Och nu är det dags att skapa nya. Genom att roasta de nykläckta Ex on the Beach-deltagarna. Det är dags för Jasse reagera. Hej! Glad första advent på er, by the way. Det är faktiskt första advent idag. Jag är totalt jävla förstörd. Alltså det har gått 2 dagar sedan jag hade min födelsedagsfest. Och jag är fortfarande helt totalt överkörd. Men alltså min födelsedagsfest var over the top. Alltså det är en av de bästa festerna jag gjort i hela mitt liv. Jag gick in i min kamerarullen och bara yes, jag hoppas att jag tagit lite bilder. Jag har inte fått någonting. Vilket betyder att jag måste ha haft en så jävla bra kväll. För att jag har inte rört min telefon under hela kvällen. Liksom. Okej, hörni, i förra avsnittet så sa jag ju att människan som listade ut var min vibrator och gav en nice grattishälsning skulle få sig en shoutout. Och som vanligt så var ni ju extremt många som kommenterade. Bam bam. Alissa Olofsson som skriver: den ligger på den vita bänken. Grattis på födelsedagen, bästa Jasse. Love you. Har tittat på alla dessa videos och de är underbar. Längtar till söndag tills nästa kommer. Grattis din fucking queen, den ligger kanske på fönsterbrädan. Du får också en shoutout, Elsa Larsson. Vi kör en sista shoutout helt enkelt. Fönsterbänken, grattis min favo youtuber Jasse. Jag vet inte vad jag hade gjort om jag inte hittade dig här på YouTube. Massa hjärtan, shoutout till dig Emmy Flitman, jag älskar er, alltså ni är bäst i världen. I slutet av videon så kommer en till liten twist på hur ni kan vinna en shoutout här på min YouTube-kanal. Nu ska vi titta på avsnitt 12 utav Ex on the Beach. Vi såg ju minst sagt sist att det kommer bli väldigt mycket kaos mellan tjejerna. Nu trycker vi på play. God morgon. God morgon. Vi tänkte tacka var och vi skulle dra. Tack för den tiden, allihopa. Ni är fantastiska. Jag blev väldigt glad att jag fick lära känna er. Har du något att säga? Nej, jag visste. Fett tråkigt att de här två ska lämna. Men med huvudet högt, jag respekterar inte för att de båda lämnar tillsammans. Inte en och en. Tillsammans. Och vad betyder det? Att de kommer kunna ha någonting utanför också. Jag och Edvin kramade varandra, vi sa hejdå till varandra. Jag har inget emot Edvin, absolut inte. Men igår man blev arg och jag var upprörd. Edvin, njut. För egen del tycker jag det suger att jag ska åka hem. Alltså jag har njutit av varje sekund här inne. Så det känns skittråkigt. Okej, innan vi går vidare i avsnittet, vad tycker ni? Tycker ni att det känns tråkigt att Rebecca och Tola lämnar? Kommer ni sakna dem? Eller tycker ni att det är skönt att de splittar ett par? Eller att de faktiskt, nu valde ju båda att lämna. Men tycker ni att det är nice att det blir lite så här? Jag tycker det. Nu låter jag jättehemskt. Jag tycker att det är skitnice. För nu var det inte så hemskt, för de lämnade ju tillsammans. Jo, men jag kan tycka att det är ganska skönt att ett par försvinner. För att det är verkligen couple goals season this year. Och jag känner så här, we need to spice it up now, okej? Okay? Kväll får ni inte ha några kläder på er. Va? Hallå gänget, är det någon av er som är sugen på att smaka det vi har smakat? Yes, vi kör! Lycka till! Gör du lika bra som du gjorde sist? Ja, det var ju det. Har du en chans att vinna? Vem är snyggast i underkläder? Snyggast i underkläder? Ja. Det räknas. Alltså, var du själv, vad ni själva tycker. Rätt! Vem utav er kommer säga älskar dig först? Oh! Ida, på riktigt, skitbra gick mig. Tänk fucking efter nu. Yes! Jag är det! Ja, nej, fuck, nu ska man hålla koll på vilka glas man helst. Mina och Emils drinkar ikväll kommer ju ta den här kvällen från garbage on the beach till bra grejer on the beach, känner jag. Varenda jävla organ försöker fly ur min kropp när jag luktar på min egen drink. Fy fan vad obehagligt. Det här är typ ungefär som när jag får för mig att vara bartender. Det gjorde du fan bra alltså.
Kommer maestro med kalldryck? Jag ser fram emot de här drinkarna. Jag vill se vad fan i helvete de har kokat ihop. Jag tycker så här, att vi alla måste betygsätta deras drinkar och avgöra en vinnare i dagens drinktävling. Ja, ja. Så, deal it out now. Jag har jobbat en hel del inom detta och det hade väl inte varit pinsamt att förlora, eller jo, det hade varit jävligt pinsamt om jag hade förlorat. Jag ska inte stå här och ljuga alltså. Alla sippar på min och sen sippar alla på de andra. Okay. Utan att säga någonting. Skål! Skål! Den var god! De som tycker att Amandas drink var godast håller upp hennes drink nu. Det är stark el. Och nu, de som tyckte att Emils drink var bäst, håller upp Emils. Åh, hej. Skål! Emils drink vann tävlingen för att det var bara två personer där inne som hade ryggrad nog att möta min drink. Alltså för första gången i hela mitt liv när jag reagerar på det här så är jag absolut inte sugen på att hoppa in och festa med dem. Alltså jag tror inte ni förstår hur sliten jag är. Alltså jag blir typ äcklad. Kopp och snopp, gardin runt fifin. Och alltså det är så mycket blandade saker inne i huset nu. Jag är lite rädd att alla soppgubbar kommer komma och... Inte vad fan ska hända nu? Nu faller domen. Vem har snyggast outfit? Lägg era röster i turordning. Spännande. Okej, du börjar vi från Ludde då. Mitt val idag är väldigt svårt. Men den går faktiskt på Kevin. Den som har snyggast, mest kreativa outfit är Kevin. Är jag förvånad? Verkligen inte. Det är Kevin Klein här och jag bjuder på mig själv. På riktigt alltså? Nej, det är vi. Det är jag och Evelina som är bäst fucking klädd ikväll. Den jag kommer att välja är... Jag kommer ändå välja på Kevin där. Nej. Kevins outfit är... Alltså jag klarar inte av det här. Alltså för det första så klarar jag inte av att det är en så jävla ytlig tävling. Standard och med Ex on the Beach. Allt ska vara fett ytligt. Allt liksom för att det ska leda till en bråkigare situation. För nu börjar vi ju redan märka här vilka två som är väldigt besvikna. Och upprörda över att de inte får rösta på sina kläder. Och det är ju Jasmin och Evelina. Jag köper det för de verkar ändå... Jag vet inte vad de har gjort. Har de gjort det själva? Eller är det kläder? Jag fattar inte riktigt temat. Är det någon av er som förstår vad det är för tema? Jag fattar ingenting. Väldigt kreativ ikväll. Och jag förstår... Nej, jag förstår inte. Jag vill er fan också, Kevin. Det hade inte valt. Det hade inte valt. Kreativa, snyggast, barn. Snälla, alltså på riktigt. Jag motiverar mitt på det sättet att gjorde mest av minst. Så att jag säger dig, Emil. Men snälla. Mest av minst. Var snyggast, mest av minst eller bäst. Skojar du med mig, alltså... Blir du inte vald, blir inte vald, alltså... Får jag säga, min motivation är min snyggaste outfit ikväll. 100%. Du har likadant outfit som henne? Exakt, och jag kommer välja vår, för vi har lagt ner väldigt mycket tid på det här. Vår? Du måste välja en, inte vår. Ja, exakt, men vi ser ju likadant som du kanske ser, eller? Ja, nej, absolut. Exakt. Så att jag kommer välja Eva, för nej. Att, så är det. Absolut. Det var inte kreativast, det var snyggast, så att jag väljer det. Hur konstigt är det här, 110%. Alltså Jasmina och Evelina såg exakt likadana ut. Det är inte okej i min bok. Alltså det är boring. Ja, alltså jag tycker ju Ludde ska ha halv jävla cred för du har gått runt så jag... Du kan ju inte andas, du kan ju fan inte andas. Säg vem som är bäst, sa jag testa alla dem. Jag är inte bäst, men jag vet om du vill låta mig prata klart. Nej men nej, det är du har gått runt med det för en alltså, eloge alltså. Men det den jag tänkte, wow, vad fan har människan gjort med det lilla? Det var fan där Ida. Du ser ut som hon är frostig, sa jag till dig direkt. Men snälla, du är snyggast. Det är inte du jävla mest kreativa. Jag tycker absolut alla är väldigt... Men jag tycker Ida så är det bra. Jag tycker Ida så är det bra. Åh, vad pinsamt! Lägg av! Alltså, Jasmina, shut the f*** up now. Jag köper absolut inte Amanda. Nej, men det här kommer spåra. Du hade hellre gått
med det än någon annans outfit. Jag hade helst gått med Idas, för jag tycker absolut i detta fallet tycker jag, ja. Men snälla! Det finns gränser, det är... snälla, jag tar åt mig på riktigt. Jag känner så här. Jag kommer gå och handla på IKEA ikväll. Så jag väljer Ida. Det var fan bra, det var bra. Det var bra. Nej, men de är jättearga. Hallå! Grattis! Kevin och Emil A. Ni är snyggast och godast ikväll. Ett pris väntar i köket. Man vinner ju ändå aldrig något kul i det här jävla programmet. Kom igen! Mer alkohol. Broder, fy fan vad gud alltså. Vad är det här? Jag är inte blånad, men jag är fortfarande lika fucking glad! Kommentera jättegärna nere i kommentarsfältet vem ni tycker hade snyggast outfit. Jag fattar fortfarande inte vad det är för tema, så om det är någon utav er som frivilligt vill förklara för mig. Mest kreativa, absolut. Jag kan lägga den med snyggast. Jag förstår inte hur man kunde välja Kevin när det kommer till snyggaste outfit. Om du hade valt att bära någons outfit här nu, vem hade du valt? Ja, men snälla, mer respekt. Att jag ens behöver stå här och diskutera vem som borde ha vunnit. Så jävla nej. IKEA, kass och toalett, papper och fucking jävla sopsäckar, men snälla! Jag tänkte ju inte på vem som har lagt ner tid. Det var inte menat så. Nej, det vill jag skita i. Som jag säger, jag är inte här för att skaffa vänner. Nej. Förlåt, men ni kan alltså, inte säga att vi inte är snyggast. Det här är ju nog ganska sexigt med den här flätningen, toppen. Snälla. Det här har jag gått runt med i vardagen. Ni är jättefina. Och det är snyggast också. Det är absolut snyggast. Det är snyggast. Och det var det som har frågat. Ja, det... Jag tror inte att du har tagit våran outfit förut. Jo, jag hade gjort det. Jag är ledsen. Du hade gått lite med. Ja, men Ida i helhet är snygga. Förlåt, för hon är snygg som fan. Sminket. Fast du kan skratta hur mycket du vill. Jasmina och Evelina reagerade ju självklart när jag sa att Ida var snyggast. Jasmina blev sur. Nej, men det handlar om snyggast. Jag tycker inte hon är snyggast. Ja, men det är ju jag. Varför blir du så sur? Ja. Alltså folk kan ju nog också acceptera att de är ingen jävla monarki som bestämmer vad folk ska tycka och tänka. Men jag tror så hade du inte valt den outfiten och gå ut och festa före mitt. Nej. Vadå gått ut och festat? Hejdå, hela min jävla hejdå, outfit. Hejdå. Nej, men jag orkar inte. Men snälla, alltså på rikt. Vad är det här för bråk? Alltså är det 10-åringar eller är det vuxna människor vi faktiskt tittar på? Jag började alltså brösta på att det är barn. Det här är det absolut barnsligaste jag har sett i hela mitt liv. Vem fan bryr sig? Alltså du vet, jag har aldrig fattat det här. Människor som blir så upprörda i det här programmet. Alltså för de här tävlingarna, det är inte ens värsta grejen. Okej, typ såhär Paradise Hotel, då tävlar vi om pengar. Men det här, det är såhär, du vinner en trött jävla kavaflaska. Som förmodligen är pissbillig. Fisjummen. Och så vann du lite trött jävla frukt. Och så får du en titel att du är snyggast klädd. Vem fan bryr sig? Men att ens tycka att det är värt att ta en konflikt för man inte bara utsett till snyggast, hur gamla är och vi här inne. Vi får fan mellan 20 och 30 år, ska vi sitta och böla över att vi inte fick en jävla krona för snyggast outfit? Nej, men det får fan lyrigt, snälla. Snyggast! Och vi tog tiden. Där. Jag köper ingen människas här inne motivering ikväll för att jag och Evelina är de snyggaste. Punkt! Drops mic! Alltså festen idag, den är max tus deluxus! Åh! Va? Jag mår redan illa! Men nu gör vi han sådär. Vad händer här då? Aj, vad gör den? Ah! Inte där. Det är jätteont här. Åh gud, aj! Hallå, du. Nej men, åh gud. N-
Nej men alltså nej, vad är det här för rörelse? Nej men alltså vad är det som sker? Varför var de tvungna att ligga i den här jättestela? Det är så här, varför väljer man en stentrappa om det finns en säng? Kan de förklara det för mig? Det såg inte alls nice ut. Alltså det var det sjukaste. Alltså det var det sjukaste. Som han pumpade sönder henne. Man, men det räcker. Man bara, nu går man. Jag klarar inte. Just nu så vill jag säga att det går jättebra med Ida, för hon verkar vara jävligt hungrig. Du växer mina ögon varje dag. Även i den här dräkten? Jag har massa IKEA-möbler hemma. Du passar in. Åh oh gud, de är så jävla söta! Dinner is served and I'm the buffet. Nej men vad händer nu? Alltså jag är den enda som känner att jag aldrig kan slappna av när jag tittar på det här programmet. För jag blir bajsnödig, för det känns som att nu... Okej, okay. Jag får panik. Vad ska de göra nu? Oj. Nej. Gör de? Nej! Dra av! Fy fan Jasmina, så jävla oskön är du. Alltså fan för henne. Fy fan för henne. Okej, bli arg om de vill. Jag är inte här för att make friends. Alltså sorry, det var inte meningen att disrespekta henne. Jag fattar att hon blir upprörd och klämmer blir upprörd. Men sluta, han tycker inte om efter det här. Okej, jag tycker inte om det. Det är så, tyvärr. Alltså förlåt. Jag är fortfarande på Ex on the Beach. Alltså jag är inte här för att skaffa bästa vänner. Sorry. Jag är här för att vara mig själv, och om folk tycker att det är jobbigt, fucking Ex on the Beach, vad förväntar du dig? Bro, om du knullar till, hela punkt. Men, det var inte så att vi tänkte, åh nej, ska de visa sig. Fast det där är inte okej. Okay. Det är faktiskt inte det. Man kan inte säga att det är så här, alltså det är typ, det är jätteskumt. Bara för att du väljer att ligga i tv så betyder inte du, alltså... Jag tror ju redan att människor tycker att det är lite jobbigt att ligga i tv. Då kanske man inte vill att någon kommer och rycker av täcket. Alltså, jag hade i alla fall tyckt det. För jag är en sån som aldrig typ har velat visa mig själv naken. Jag har aldrig haft sex i tv. Alla de där grejerna vill man ju hålla ganska privat. Vilket man tar kanske för givet då att de andra ska respektera. Alltså att det här är under all kritik. Alltså Jasmina, jag tycker om dig så mycket som människa, men det här är jättefel. Det är inte okej alls, och jag fattar att hon är väldigt så här, ja men det här är Ex on the Beach, allt ska vara okej, men det är inte det, för att människor har fortfarande känslor. Och bara för att det är en dokusåpa vi spelar in så betyder det inte att allt ska vara okej. Vi kan fortsätta titta på hur det här förmodligen kommer att eskalera. Men vad kul, det är någon minut, alltså snälla, vi gick in med glasögon allihopa. Men jag tycker det var kul. Jasmina vet att jag inte vill ha sex utan täcke över mig, för att folk vet att vi har sex där under, alltså, men man behöver inte stelt. Alltså hon försöker dra bort täcket när vi har sex. Alltså hör du? Jag vet. Så därför ska jag ta det imorgon. Ja, alltså ni kan ta det imorgon. Vi tar det imorgon, Jasse. Snälla gå härifrån. Du kan dra åt helvete. Förlåt. Absolut. Dra härifrån. Alltså förlåt. Gå härifrån. Förlåt, men dra här. Nej, men ändå. Hur respektlöst är det? Jag säger att jag har jobbat en dag sex under täcket och du försöker dra bort det. Hade det varit dig, du hade Rachel sönder. Nej, det hade inte hänt dig. Nej, men jag hade respekterat. Ja, men knulla inte då i tv, punkt. Men dra inte av mig täcket. Det är det där som blir lite fel. Oh my god, jag får panik. Jävla vidar. Släpp mig, Kevin. Nej, jag kommer inte röra henne. Jag kommer inte röra henne. Förlåt, nu kan vi vara en tyst minut och att Ludde står som en farbror i tofflor. Alltså kolla hans hållning och allting. Har hon bredden och rycka av täcket? Har hon det eller? Andas. Har hon det eller? Andas. Shit vad är det med? Jag fattar. Stå för det du gör. Stå för det du gör. Stå
har hon rätten att rycka av? Vad har du rätten? Vad säger du? Jag står för att jag har sex, men ryck inte av mig täcket! Vidriga jävla människa! Fy fan! Fick du skratta? Men snälla släpp, det finns gränser, släpp skiten! Jag tycker bara det är så jävla respektlöst. Alltså dock tycker jag att det är jättekonstigt att att Evelina och Emil också bara såhär typ inte typ bara hallå, vi var också med på det. För att nu men alltså det är där jag blir fett besviken på Jasmina. Det är hennes synkar faktiskt. Och att hon är väldigt så här, men snälla, det finns, alltså hon skiter ju i. Och det är det som blir lite så här. Jag hade önskat att vi fick se en så här genuin ursäkt istället. Och bara okay, shit, hon reagerade jättestarkt. Det här var inte alls okej. Vi trodde att det var en kul grej, men hon blev jätteupprörd. Så där tycker jag att det blir lite jobbigt. Jag tycker att det är skitjobbigt att hon inte liksom såhär bara okej, det var fel. För hon tycker fortfarande att det är lite kul. Och det är det som blir lite fel. Vi fortsätter kolla. Jävla ingen respekt. Alltså Kevin är det gulligaste vi har, på riktigt. Jag ser inte göra någonting fel förutom att tycker du att det är något fel? Det var kul, exakt, det är det. Nu, förlåt om min respekt. Och den kom inte någonsin. Jag och Ida, vi låg där nere och hade sex. Och Ida är väldigt mån om att ha täcket på sig. Det har varit sedan vi kom in här. Och det vet även du. Absolut. Men ska du prata klart? Ska jag prata? Liksom att du kommer fram och rycker täcket. Även fast du vet att Ida är så jävla noga med. Hon ligger där nere och är jätteledsen nu. Jag är fruktansvärt arg. Alltså det är ingen respekt. Det är ingen respekt alls. Alltså helt seriöst, ja. Vad är respekten? Absolut, jag kan hålla med om det. Jag gjorde jättefel igår. För mig så var jag inne i en bubbla. Jag var inte i något tv-program. Jag skulle aldrig rycka av täcket så. Det här är någonting jag hade kunnat göra hemma. Jag tänkte inte på att vi var med i Ex on the Beach. Men man bor i en bubbla här. Och det är tyvärr, det är tråkigt. Att det blir tråkigt ibland, men det är också kul. Jag gjorde ett misstag igår, absolut, det står jag för. Det var jättefel av mig. Absolut, och på hennes reaktion, jag förstår att hon är jätteledsen och hit och dit. Jag trodde hon skulle komma upp till frukosten så att jag kunde prata med även henne, men nu är inte hon här. Så får jag ta det sen, när hon känner sig redo att prata med mig. Så att jag gjorde allt. Alltså det är det här jag menar, jag tror ju genuint inte att, eller jag vet ju, nu känner inte jag Jasmina så bra i verkliga livet heller. Men jag vet ju att hon inte är en dålig människa. Men det känns genuint som att hon verkligen är så insnöad på att det här är en bubbla. Och det är Ex on the Beach, och bara för att det är det så ska allt sånt här vara okej. Vilket är en ganska normal, ett ganska normalt beteende vi brukar se i... Gud, jag låter som värsta professorn som analyserar rocksoppa-deltagare. Nej, men det är ett ganska normalt beteende vi brukar se i de här programmen, att många, inklusive mig själv, när jag spelade in första säsongen också, så ville jag liksom gå in i en karaktär. Jag gick in i den här bubblan. Jag stod och skrek varje kväll, jag bråkade med alla varje kväll. För att jag visste inte vad jag annars skulle göra i det här programmet. Alltså jag visste inte vad mitt syfte i det här programmet skulle vara, förutom att stå och bråka. För att det var det jag hade förstått att programmet går ut på. Så att jag säger inte att jag försvarar henne, för jag tycker att det hon gjorde var jättefel. Men ni fattar vad jag menar, eller hur? Professor Jazz försöker analysera beteenden här. Och jag tror genuint att det här bara är en sån här klassisk... Jag är här för att göra tv, fuck allt och alla. Typ så, känner jag. Jag gjorde absolut ett fel igår. Men jag gjorde inte det medvetet. Jag var helt inne i en lek med Emil och Evelina. Det var äckligt gjort av Jasmina att göra sådär. För hon är också väldigt mån om att hon vill absolut inte visa sig naken. Och sen drar hon av täcket på en annan som heller inte vill visa sig naken. Och det för mig, det är orespektfullt. Så det bara skriker om det. Hade jag kunnat stå tillbaka, absolut jag tagit tillbaka utan att ens tänka en sekund. Det var jättefel av mig. Så. Jag tycker du behöver tänka efter lite, för du behöver växa upp, för du är jätteomogen här på kvällarna. Jag tycker Jasmina, alltså, hon är 5 år gammal, liksom, väx upp, snälla. Du vet ju själv hur du hade reagerat. Men jag hade aldrig haft sex i tv, men ja, jag fattar. Det är 2 olika situationer, men jag förstår, absolut. Jag har förlorat respekten helt för Jasse, den hålldes på att bygga upp igen. Men varför, alltså vet ni vad jag stör mig på? Varför ställer sig inte Evelina och Emil och ber om ursäkt?
Varför ska de bara, alltså jag fattar inte vad Jasmina sa ryckte av täcket, men jag tycker att det blir lite så här. Det är nästan inte lite fult att de bara sitter och håller käften under den här frukosten. De bara låter henne få all skit. Så där kan jag däremot störa mig på som fan. För jag har varit i luven på henne flera gånger här inne. Men nu har hon alltså sabbat det helt. Jag kan lyxa till mig. Kolla, va? Så länge jag sker, stör en tilltal, ska jag lyxa till det lite. Oh my god, förlåt, men Evelina, this is so fucking shady. Och stå bara och slicka Kevins röv, det här är nästan jobbigt att titta på. Han får det lite fint. Det var ju deras idé också. Det Jasmina gjorde mot Ida, det är fett fel. Alltså, garanterat 110%. Jag håller inte med henne. Men vi lever en fakta på bubbla här inne. Förlåt, men alltså, vad menar hon? Här har vi ännu en gång, mina damer och herrar, en människa som försöker rädda sig, sitt egna skinn. För att ni tittare inte ska bli arga. För det här det är ju helt sjukt. Varför säger hon så? Hon var ju helt med på det där igår. Hon var ju jättemed på det här. Hon var ju minst lika delaktig i det här som Jasmina. Bara att Jasmina var den som tog av täcket. Alltså jag gillar inte sånt där. Jag gillar inte när folk försöker se bra ut. Eller när de försöker se bättre ut än vad det faktiskt är. Fattar ni vad jag menar? Alltså det blir lite skumt tycker jag. Det här inne också, det gör vi. Idag kommer jag inte säga ett jävla dugg till henne. Jag hörde att hon ville be om ursäkt, men jag kommer faktiskt inte godta den idag. Alltså jag är för besviken och ledsen och arg och... Med all rätt. Nej. Nej. This was intense you guys. This was. Men jag tycker nästan att det här egentligen bara var ganska jobbigt att titta på. För att det där var inte kul. Det där var faktiskt ganska hemskt typ. Vi kollar helt enkelt på vad som händer nästa avsnitt istället. Jag kikar läget ute nu. Där borta. Oj. Känner ni igen den där kvarteringen? Jag känner mig jättesviken av Edwin. Säg inte så, du har nog på det här, Emil. Vem är du? Oh my god, det blir kallt. Emil är så fucking sugen, han vill bara... Just nu är det ju mellan mig och Emil. Det är klart att jag hoppas på gången i kväll. Det är nästan 100% säkert vad det kommer hända. Varför var du stöd? Edwin måste höra att han är tunt, alltså jag spyr på honom. Okej, det kommer komma in en tjej som uppenbarligen kommer göra kaos. Yes! Jag tror jag vet vem den här tjejen är, för jag kände igen tatueringarna. Oj, ska vi avslöja lite. Jag tänkte inte säga namnet, ni kan jättegärna gissa ner i kommentarsfältet vem ni tror att det är. Eftersom att man känner igen tatueringarna så betyder det att det är en gammal deltagare. Så det är en människa som har varit med i Ex on the Beach innan. Och om ni kände igen tatueringen lika mycket som mig så får ni jättegärna kommentera här nere. Och ni som inte vill veta vem det är, gå helt enkelt inte ner i kommentarsfältet. För då finns det en risk för spoil. Ni ska fortsätta med shoutout-tävlingen, mina damer och herrar. Jag tänker så här, eftersom det är första advent så ska vi twista till det lite nu. Du som kommer på det bästa julrimmet. Alltså nu är det lite tidigt för det är ganska långt kvar till jul, men ändå. Du som nu julrimmar bäst nere i kommentarsfältet, du kommer vinna en shoutout i nästa avsnitt. Alltså torsdagens avsnitt. Tack för alla grattishälsningar. All kärlek ni sprider till mig. Jag blir så glad. Jag ser alla. Jag försöker läsa alla och jag försöker svara alla. Det var allting för den här söndagsreaktionen. Jag hoppas att ni tyckte om den här videon. Och tyckte ni om den får ni ge en tumme upp den. Och skriva någonting fint ner i kommentarsfältet. Och glöm inte att subscriba på min kanal. Och sätt på den lilla ringklockan. För då kan ni omöjligtvis missa en enda video. Puss och kram. Ta hand om er.